2219 eller 2255. Fia har ett lån på 50 000 kronor och betalar 4,5% i ränta. Räntesatsen minskar med 0,5 procentenheter. Hur stor är minskningen i procent? Så har vi gamla värde där som är 4,5 procent. Och skillnaden där. Det är minskat med. Ja. Det minskar med 0,5%. Procentenheter. Så. Det är den som är skillnaden. Så har vi förändringen. Så har vi skillnaden 0,5. Det är där med det gamla värde 4,5%. Så det är 0,5. Det är där med 4,5. Så har vi 0, cirka 11. Det är där med 100%. Så får vi 11%. Ett annat sätt att göra det är att vi har gamla värde som är 4,5. Nya värdet måste vara 4,5%. Så vi drar med 0,5%. Heter. Så har vi 4. 4,0%. Så förändringsfaktor blir det. Nya värde 4 dividerat med 4,5. Så 4 dividerat med 4,5. Så får jag 0,888. 9 kanske säger vi där nu då. Representerar vi med 100% så får vi 88,89. Så förändringen nu då. Är lika med 100%. Subtraherar med 88,89%. Det var procent. Så 100. Subtraherar med. Så får vi 99%. Nej, förlåt. 4 dividerat med 4,5. Multiplicerar med 100. Den skulle jag göra. Subtraherar med. 100 subtraherar med den. Så har vi 11 också. Procent. Ja, det är exakt samma. Ni får bestämma vad ni vill använda. Vilken metod vill ni använda.